Oro, Lasse, Lasse. Du är ur ett... Fan, det är sommartid, vet du, och vintertid, och ändå så går man upp så här tidigt, Lars. När går du upp, Lars? Utsövd. När man är utsövd så är det väl bra. Då behöver man inte sova så jävla mycket, vet du. Det är gammal, vet du. Det var ju bra när man var yngre, vet du. Då kunde man... Jag gick inte upp så tidigt när jag var yngre. Ibland. Fan, det är ju finsk tid det här. Sov med Aika, en timme före, vet du. Det är konstigt det där med klocka, vet du. Förr hade de ju lokaltid. Då hade man soluren framme, vet du. Då såg man vad klockan var. Men det var lite svårt så här dags på morgonen. Solklocka, vet du. Soluret. Ja, tider det. Fick man exakt tid. Jag såg, jag var solur borta vid Furuliden. Jag var yngre. Soluret, jag gick och tittade på soluret på Furuliden. Jo då. Den satte klocka på station också. Järnbanestationen satte klocka också. Det var viktigt på klocka. Mycket viktigare än det är nu. För att de här grosshandlarna skulle få folk att komma i tid, vet, så kunde utnyttja alla arbetare. Fy fan vad de håller på och jamsar, vet, och larvar sig om vad många företag som har försvunnit och sånt där. Men det är bara mellanhänder. Det står i kuriren. Jag blir bara trött när jag ser skiten. Nej, vi saknar de där affärerna. Det var bara bra. Det var ju riktiga skitstövlar som hade de här butikerna. Det var ju många skitstövlar som hade butik också. Det är annat om de gjorde någonting på butiken, om de kunde sy också. Många av dem där var ju bara, det var ju bara så här borgerligt skit bara. Skit, det var dåliga butiker, det var dåliga ägare. Det var ju det alltså. Var det Wallenberg eller någon stor bakom den där butiken i alla fall, vet du. Det är sant. Tekoindustrin då, vet du, det var ju också i USA-gruppen. De drog ju direkt när de kunde, vet du, utrikes. De stack ju till Estland. Kommunistlandet Estland drog de till. Och sen drog de till Portugal för att få lite bidrag. Portugal, de vart köpta. Stick till Portugal för att de ska med i, de ska med i EU. Bananrepubliken och Portugal. De hade ju en diktatur där i Frankrike i många år, vet du. Det var inget snack om Portugal. Hur fan som de skriver historien, vet du. Frimärken, han vet hur det gick till, vet du. Vi var ju Maputo och sen portugiserna där, vet du, de hade lämnat skiten på 84, 83 var det. De lämnade väl 76 någon gång. Och de jävla höghusen stod ju där, vet du, halvklara alltihopa. Sen fick de laga mat på skolorna inne i stan, vet du, ute. Skyller de på att de kan ingenting, de där kärta kan ingenting. Det var ju portugiserna som tog sönder allting och drog. Jävla svin alltså. Nu är de ju så jävla bra portugiserna. Flyttar man dit, svenska jävla flyttar dit och fin jävla med packet flyttar dit. För de har mindre skatter där alltså. Och dansk jävla med, vet du. Till och med britterna flyttar dit i Portugal, vet du. För de har mindre skatter. Jag säger allt alltså. Jag bryr mig inte om det, men det retar mig bara att det ska vara någon jävla grädda på i samhället. Ja, den Telia-chefen, den där jävla nyöga, vet du, han fisköga. Han är i Portugal, vet du. Han är kung för de där jävlarna som har flyttat dit nu. Kriminell jävel, han är högsta kriminell sin i helvete ute i fingerspetsarna. Han har satt dit någon i Uzbekistan, Karimova. Och sitter på livstid, det är hans fel. Hans affärer. Svart. Han gick ju loss. Ser allting, vet du. Så håller de på att larva sig här, vet du. Om det är så synd om företagen som har gått i KK. Ja, det är väl inget. Det är ju risken man får ta när man är F-skattare. Är det inte så? Okej, alltså. Och här. Ja. Vad heter Stadsparken? Det var en fontän där de grabbarna badade. Jag dök efter pengar på våren. De var KK där, vet du, och fotade där direkt, vet du. Jag är fattiga från Hemgården, de håller på och simmar i fontänen, Lyckofontänen. Dök efter pengar, det var 5 och 10-öringar där, vet du. 1-öringar, man kastade den jävla fontänen och skulle ha lycka, söka lycka. Överklassen gjorde ju så, vet du. Sen kom KK och skrev om det, vet du. De skrev ju skit om folk som bodde på Hemgården. Arbetarklassen. Och de kunde inte skriva heller då på den tiden. Det var ju var och varannan rad, det var ljug, vet du. Det var ju bara ljug.
Så det, varför jag köper den här tidningen? För jag ska ju elda, tända spisen. Men det är inte svårt, det är svårt att få se fanskapet. Det brinner dåligt där, färgen brinner dåligt också. Jag funderar på att lägga ner det här nu. Jag ska köpa någon annan tidning om det kommer ut någon. Som, det här skiten också, det brinner inte alls. Det är ju grafiska, det är Skogs- och Träfacket, GF. Tidningskungen. Monopol, vet du. Det ska de ha bidrag för också. Reklambidrag får de nu. De får bidrag för reklam. För att hjärtfetta människor. Jag ska inte tala om det som finns på mobilen. Apparna där. Fan vad de hjärtfetta folk. Och det kommer det. Det är inte tyst heller om man får sälja det tyst så man slipper ljudet. Red Bull ger dig vingar, skriker de var och varannan minut, de jävlarna, vet du. Det är ju det där giftet. Det är knark det där. Sockerknark. Men det är ju fint, vet du. Det är ju Formula 1 bögarna som tjänar pengar på det där. Sen är det väl någon stor, det är väl jo, Fink, familjen Fink heter han. Han äger BlackRock-ägaren. Han äger ju allting snart i de stora bolagen, Finken. Han är inne i Swedbank också och sen snackar med Swedbanksdirektörerna. De är polare. Kooperativet. Vad har hänt med kooperativen egentligen? De har blivit så... Ja, det finns inga kooperativ längre. Det är toppstyrt. Det är några jävlar som lever på kooperativen. De ska ha samma arvoden som... I Coop som på Axfood. Axelsson Jonsson. Hon är väl toppchef där. Mercedes-Benz. Arvegodset. Och sen några jävla... Hon har väl någon oljebolag. Hon har någon rederi också har hon. Jonsson Line. Axelsson Jonsson, Axfood. Och bönderna, de är bockar och niger, de skiter och de får inte betalt för grejerna. De här, vet du, vad hette de här nu? Det var svenska, nyskördade, svenska mor och gul och röde, Ica. Hur fan kan de vara nyskördade? Växer de i växthus? Det är ljug det med. Jag tror inte de är inte nyskördade. Ja, de har ju varit någonstans. De kanske varit nedpetade i sand, men de har slutat växa i. Det är också växt som i växthus, jag tvivlar. Det ska vi kolla. Det kan en journalist åka och titta på om det här stämmer. Kuriren, åka och titta på det här. Det är därför vi var journalister. Och kolla om det här stämmer, nu är det morötter. Så kan de skriva, de törs inte skriva om det. De är inte nyskördade. Det törs de inte skriva om. Däremot massa skit om... Och det här med 100 år i Eriksberg, det kunde de skriva om. Fideikommi, 100 år. Men det var ingen skit om det. Det var så bra med fideikommi. Så det var att... han till och med ville ta järnvägar. De ville ta järnväg på sina märken. Det kunde inte skriva om. Stora Malm. Stoppa järnvägs... Och sen att när de byggde järnvägen så hade det till och med knäktar, soldatknäktar, AK-jobb på den jävla rallaren. Det var inte bara rallare som fick lön, utan det var ju bara folk, de skulle dit bara jobba. Här har du grepjävel. Och spade. Gör du inte det, då blir det Finkan. Det var tider. Och det är USA, de är så jävla båda om USA också. Där har den anställd, han kan få sparken och efter en timme på en arbetsplats. Det gillar de, vet du. Det ska vara så i Sverige med. Det ska bara sparkas för det. Om de inte passar in, då ska de sparkas. Det är därför de har praktikplatser nu överallt. Och sen är det fas 4 nu. Det var samma som det var förut. Fas 3. Då finns det någon jävla klass där som tjänar fix 5600 spänn i månaden per arbetslös. Bara man hade lokaler och toaletter. Och sen hade någon slags terapi. Man kunde sitta och vända på tidningsplan. Arbetsfabriken i Flen, det var ju helt hotellvitt. De satt och virkade, de hade datorer där. Fick man surfa, lära sig att surfa. Jag dribblade där nere, vet du. Fan, jag dribblade hårt där. De hade skrivare och surf. Då skulle man hålla på att söka jobb, vet du, på nätet. Arbetsfabriken i källaren där. Det var ju, men sen var det ju det vettigt sen. För det kom in. Det var ju folk som skulle ha hjälp. Det var ju flickor som skulle ha hjälp. För de skulle kunna få hjälp med saker i samhället. Och då var det vettigt. Då bor man dem igen. Ja, då bor man dem igen.
Ja, då började man snacka med de som gick arbetslösa som inte var svenskar, vet du, och berätta för dem hur, ja, om sitt liv och sitt CV och sånt där. Då bommar de igen. Men de har väl arbetsfabrik nu också någonstans, typ. Och sen de som jobbar på som statsanställda arbetsförmedlare, de är någon slags jävla, de är någon slags näringslivsankare nu, vet du, i Flen. Det säger allting, vet du. Yxholms slott, vet du, för i helvete. Näringslivsankare, vet du. De har sidrig grad. Ove Lindqvist, den jävla skitstövel, det kan inte ha dem. Jag har aldrig sett på maken på skitstövel, alltså. Han utnyttjar ju folk bara att tjäna pengar på dem. Rakt av, som arbetslösa. Jag sa till och med, fråga Torkel på Åsa folkhögskola, läraren där. Du ska vara glad, lärare, det var 90-talskrisen då. Då åkte man ju, vet du, för att då sparkade de ju folk hejvilt. Så att du ska vara glad, Torkel, egentligen att vi finns nu, för då har du arbete som lärare på Åsa folkhögskola. Det var väl, han var väl enig, Jökstorp med, Per Jökstorp med. De tyckte väl att det var väl inte så dumt tänkt. Ju fler arbetslösa, desto mer lärare. Även den där svängen med Nordiska museet förr då. Ja, röjningar och sen huggningar. Det var ju riktiga huggningar, det var ju skogsarbete. Men man kunde inte ta över det där, för att det var ju Nordiska museet och sen plantera skog då på ackord. Det gick inte, vet du. Det är för fan inte så tänkt. Ni ska vara här och sen ska ni vara här och vi ska tjäna pengar på er. Någon ska tjäna pengar på er. Och jag tänkte till lite, jag funderade lite på livet här. Jag skulle ha slutat vid 61 år, vid år, och sluppit de här 4 åren, vet du, och gett upp mig så in i helvete på sånt där jävla drägg, vet du. Men det var ju politiker också, det var ju de som skapade skiten också. Borgarna, vet du. De snackar ju om jobbskatteavdrag och sen första jobbetavdrag och fan vet du. Men det är det de håller på med då, de fördelar. Ta bort och förstör sjukpenningen. Den amerikanska drömmen, där har de ju, där får du gå direkt. Du behöver inte ha några fackföreningar där. Det är Hoffas fackförening har de. De har ju maffia som styr facken där. Cement, betong, Heidelberggruppen i Sverige eller i Europa. Det är monopol på cement, va? Det talar de inte om att det har varit sedan 50-talet. För att skydda de här jävlarna som tjänar pengar på cementindustrin under kriget. Och som byggde de här. Ja, det var ju någon familj som tjänade pengar på andra världskriget. Då måste man ju fixa det där så de inte börjar röja och titta på vem som tjänar pengar. Då blir det ett monopol istället i Europa. Portland Cement, made by America, vet du. Portland säger man, vad är Portland Cement? Och cementen blandat med massa 12-16, då är det grovbetong. Nej, det ska vara finare sten, vet du. Färdigblandat, det blir. Nu är det plastpåsar också. Plastsäckar, det är ännu bättre. De håller bättre, säckarna. Sen 20 kilos på vissa affärer, 25 kilos på andra affärer. Det är Heidelberg, nu kan vi det här. Hej då.